HSO i Grums har bytt namn till Funktionsrätt Grums. Namnbytet är ett led i att tydliggöra att det ska vara möjligt för alla, oavsett funktionsnedsättning, att delta på lika villkor utifrån mänskliga rättigheter. En funktionsrätt, helt enkelt. Och för att fira namnbytet så samlades medlemmarna i lokalen på Sveaplan för en fikastund. Och naturligtvis för att njuta av det speciellt inbjudna bandet Gamla Polare med bland andra Ingvar Karlsson som är känd från Sven Ingvars. Gamla polare framtiden över oss. Visst är vi det, visst är vi det, visst är vi det. Ja, det är fint när gamla polare hör av sig. Visst är vi det, det är det än, visst är vi det. Så när jag tar telefon så finns en polare på tråd. Tjena Karlsson, hur lever livet? Vi måste ses, det är ju givet. Alla gamla polare från tiden där vi var så. Visst är vi det, visst är vi det, visst är vi det. Jag räckar till det gamla polare för av sig. Visst är vi det, det är det, visst är vi det. Och vi kommer ihåg 62, alla söta flickor små som började le. När vi var med, när vi gjorde allt vi var med dans. Så först var flickor lätt i trans. Visst gjorde de det, ja visst gjorde de det. Ja, då att få träffas och att minnas efter alla dessa år. Ja, det här är. Och det känns ju som igår. Gamla polare från tiden blev idag sen. Visst är vi det, visst är vi det, visst är vi det. Ja, det är fint det gamla polare för av sig. Visst är det, det är det, visst är det. Visst är det, det är det. Visst är det. Sommar, sommar och sol. En himmel så blå som vi är. När livet blir för tråkigt eller dagen blir för grå, då tar jag till det eget lite till. Jag får en liten ramsa som jag hittat på, som handlar om det bästa vet. Hör jag då? Sommar, sommar och sol. Havet och vinden och luft och kaffe får jag jobb. Sommar, sommar och sol. En himmel så blå som vi gör. På morgon när jag vaknar och drar upp med väljan i, då kanske regnet bara öser nu. Då blundar jag och nynnar på en melodi som handlar om det bästa vet. Sjunger vi. Sommar och sol, havet och vinden och luft och kaffe får. Sommar, sommar och sol, havet och vinden och luft och kaffe får. En vinterlöp och sänker sig så dyster på jord. Då har jag som en magisk hemlighet. Jag får en liten ramsa med såna ord som handlar om det bästa av er. Sommar, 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 s
så blå som viol. Handikappföreningarna i Grums byter namn nu. Vad ska ni heta? Vi ska heta Funktionsrätt Grums. Och anledningen till det, det finns ju många anledningar, men i första hand så var det ju att våran riksorganisation hade beslutat att byta, och det visste vi inte om. Och då följer det med att man byter på länsplan, lokalplan, överallt. Och så fick väl vi ta och fundera på, ska vi fortsätta heta HSO Grums eller inte? Men det tyckte vi inte då, det var inte bra. Det har ju också varit så att vi har förstått genom åren att allmänheten vet inte vad HSO Grums är för någonting. Då tyckte vi kanske att kan det här vara ett sätt att göra oss mera kända? Och så när vi fick höra beskrivningen ifrån vårt riksförbund på vad det skulle kunna utmynna i, att människor med funktionshinder kan få ut sin rätt, sin medmänskliga rätt på ett annat sätt än tidigare, då lossnade det, och då kom diskussionen igång, och nu är vi där. Det är ett mycket bättre namn det här alltså. Absolut är det det, men i första gången att jag hade det i min mun så tyckte jag inte det. Då kändes det som det här går aldrig. Men det är klart att det går, och så har jag ju känt att det har varit mycket positiv respons i rörelsen. Och det är ju det absolut roligaste. Och just ordet funktionsrätt, ingen slump att det blev det? Nej, det är det ju inte, utan det syftar ju till att den funktionshindrade ska på ett bättre sätt få ut sin rätt att fungera i samhället på lika villkor som andra människor. Ett fönster står en flicka, spelande mot
svara upp. Hallå, här är han. Och nu är han frågan. Och på vi och hon vill då. Say it again.